I'm at the ball game. Christos Urugitas Krumlund. Aí foi a linha. Foi boa essa, mano. The director's cut there, again. Stryks från tredje platsen. På andra plats från Poseidon Youth Academy i Made White minus 64 Light Better Master 1 30 plus har vi Christos Borogitas Kronlund. På första plats från IF Team Läckes Stockholm BI Arnold Syrebaut. Mandar Joyce no banheiro e jogar água fria no chão. Sou que até sabe a minha toga de classe. The land in there. Oh, who's gonna shout out? There's a dome hopper in there. That can't feel mad. Manda ela ir no banheiro e botar água fria nos braços. Não pode? Då vill vi ha Ahmed Oarecki till Fålan. Ahmed Oarecki vänder en ledare till Fålan snarast möjligt. Ni är väl ta ena ord. Då går vi vidare med prisutdelning för Female White, minus 74 kilo, medium heavy adult. Female White, minus 74, medium heavy adult. Vem är mer mot prisfallen? Kom igen nu, Helena! Kom igen, Helena! Ta på marken, Helena! Vi ber deltagare i klassen Female White, minus 74 kilo, medium heavy adult, att bege sig mot prispallen. Resultat för klassen Female White, minus 74 kilo, medium heavy adult. På tredje plats från Söder Fight Team, Hanna Winroth. Akta ryggen!
På andra plats från Gävle YouTube-klubb, Edith Hall. På första plats från föreningen Hitti Fight Center Uppsala har vi Noria Forsman Olsson. Vad blir det här lärna? En gång till, en gång till, vänt ner. Vänt ner på knä ungefär. Ta det, ta det, ta det, ta det, ta det, ta det. Jag har gjort till. Kom igen, Irina. Bra, Flando. Kom igen, Irina. Yes, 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 yes. Titta på matchen, Helena. Titta på matchen, du gör det. Kom igen. Kom igen nu, Anna. Kör dina nya tagningar nu. Kom igen, Helena. Kom igen, Helena. Du är starka, Anna. Starka. Kör din grej nu. Nu, ta. Kom igen, Helena.